Det finns ingen kritik i det de säger utan det är bara Anjo Banjo Chips-tutte. De hittar på lögner om att jag skulle ha fått 10-20 000, 000 subs av Elvis genom att lura honom på en keps. Det är väldigt mycket saker som de säger som inte är sant, det är väldigt mycket saker som jag tycker har spårat ur. Okej, okay, då var man här igen med lite mer youtube skvallet till folket. Jag hoppas att allt är bra med er. Äh med mig allting är allting asbra, men hörni, vi har en hel del saker att prata om i dagens video. Bland annat så har Lokal blivit av med sin YouTube-kanal. Han har alltså fått tre strikes och det är anledningen till att hans kanal nu är borttagen. Men den personen som la den sista och avgörande striken var alltså Anjo. så därför ska vi ringa upp Anjo i dagens video. Men innan vi pratar om den nyheten så tänker jag att vi kollar lite grann på vad det är som har hänt utöver det på våran plattform. Det finns ju lite andra grejer på vår plattform än just lokal Olof K Gustafsson, Jukka och Anjo, okej? Okay? Jag vet, det är svårt att förstå att det finns andra grejer att prata om. Men det finns. Okej, okay, vi börjar med att prata om Nicky Hernestig som nyligen kom ut på sin Instagram och berättade att hon och hennes pojkvän Mattias nu har valt att gå skilda vägar. Efter två och ett halvt år har vi nu tillsammans tagit ett beslut att gå vidare på varsitt håll och följa våra drömmar. Jag är så tacksam för denna tid och kan också berätta för er så att vi slipper onödiga spekulationer att det inte ligger något drama bakom detta beslut. Vi går vidare i detta som vänner. Okej, det är ingen hemlighet att Vlad Racer nu har fått upp ögonen för boxningssporten. Han köpte ganska nyligen en boxningsutrustning, drog ut på stan för att leta efter någon random person att boxas med. Det här är någonting som inte uppskattades av bland annat Roberto vs the World som tycker att Vlad Racer har snott hans content. Så därför har nu Roberto vs the World utmanat Bloodracer i en boxningsmatch. Han kom alltså ut på sin Instagram-story och skrev “Ska komma i form nu, Bloodracer. Antingen så går du en match mot mig eller så går jag på dejt med din morsa.” Okej, okay, det kändes inte riktigt som att Vlad Reiser nappade på det här erbjudandet men han kom däremot ut med ett litet svar på, <laughs> på sin Instagram-story som vi kan ta och kolla på. Kära vänner, älskade följare och andra. Nu har det börjat igen! Alright? Det har börjat igen! Folk som call me out, som vill dra in mig i drama Som snackar skit om mig för att växa på internet sig själva Och jag fattar, det här är trendigt just nu, det är så man gör Man snackar skit om andra för att växa själva Men sanningen är Det här är skrattretande Kolla, kolla, kolla vart jag bor Kolla vad jag har Kolla vem jag är, kolla hur långt jag har kommit Kolla hur jag mår framför kolla hur jag glowar Bitch, I'm glowing! Tror ni jag behöver drama? Jag ser hur kreatörer mår av drama Tror ni jag behöver drama för att växa? Oh my god, det här är skrattretande på molekylär nivå, på atomisk substantiell nivå. Snälla, människor, snälla! Ha en fin dag, ta hand om er, lycka till! Och det är bara kärlek, bara kärlek. Okej, okay, vi går vidare och pratar om Anis Medina som har släppt den officiella EM-låten tillsammans med Sammy som tidigare varit med i gruppen Medina. De har nu släppt en musikvideo till den här låten och tyvärr så kommer jag inte kunna visa upp några delar av den här musikvideon i mina nyheter för att Warner kommer att claima mig som de alltid gör. Okej? Okay? Och medan vi ändå pratar om claims, Philip Dickman har claimat Clue. <laughs> Men vi ska prata lite mer om det senare i nyheterna för att vi är inte klara med Anis Don Demina än. Tidningarna kom ut igår och bekräftade att Anis Don Demina nu kommer att vara programledare för Idol. Okej, okay, vi går vidare och pratar om Filip Dickman och den här claimen jag fått av Filip Dickman som ni kan se här på skärmen. Så här. United Screens skyddar sina kreatörer genom att automatiskt claima kreatörer som lånar delar av deras kreatörers content. If it makes sense. Hänger ni med vad jag <laughs> försöker säga här? I alla fall. Filip Dickman joinade ganska nyligen United Screens och därför har en av mina nyhetsvideos blivit automatiskt claimad av Filip Dickman. på grund av att jag har med 30 sekunder av Filip Dickmans material ifrån en video för att Filip Dickman skulle få sagt sitt i mina nyheter. Så att man inte sen kan säga att Klo han bara vrider och vränder på allting som, som han säger i den här videon. Nej. Jag tar med deras material, inte för att jag behöver deras material, för jag hade kunnat skriva ett manus där jag säger exakt vad de säger i den här videon, men jag tycker att det är mest schysst att ta med material i videon så att kreatören får sin exponering plus att kreatören har fått sagt sitt. Okej, okay. i alla fall. Jag blir väldigt ofta claimad på Youtube eftersom att jag gör nyheter och tar med klipp från andra kreatörer, men jag har aldrig någonsin varit med om att någon har behållit sin claim. I väldigt många fall, eller nej, i alla fall, har kreatörerna tagit bort claimen. Om jag har fått en claim från Anis, eller Sebastian Tadros eller whatever så jag har jag kunnat ringa dem, de ringer sitt nätverk och de tar bort claimen. Men det gjorde inte Filip Dickman. Jag, jag antar att det är för att Philip Dickman har flyttat nu och behöver lite extra cash. För till som inte vet vad en claim är så är det alltså att har jag lånat 30 sekunder ifrån Filip Dickmans video så spelar det ingen roll att de andra 20 minuterna av videon inte innehåller Philip Dickman. Filip Dickman får alla cash ifrån den videon. Okay? Han, han sopar banan på AdSense på den videon. Det är bara så här... Varsågod, Filip Dickman, Här har du mina cash som jag har jobbat för. För att du är med i 30 sekunder av min video, för att du skulle få sagt ditt så att ingen kan säga sen att jag har bridit på det du sa i din video. Här, varsågod, ta cashen. Ja, men ni, ni fattar grejen. Jag skulle kunna bestrida det här, för det hamnar under fair use. Men jag pallar bara inte göra det, så att jag valde att klippa bort de delarna som Filip Dickman var med i, i min video, för att jag tänker inte ge dem fucking cashen till Filip Okej, okay? Den saken är jävligt säker. Så att den nyheten Filip Dickman är med i... det kanske ser lite konstigt ut nu. <laughs> jag vet inte, jag kanske får göra den privat sen. Det, det, nej, jag kan inte ens göra den privat, för att det är ett samarbete i den videon. Fuck it. I alla fall... Um, så här var min konversation med Filip Dickman. Jag har inte claimat, men gick med i United Screens idag så kan vara det som strulat. Ogillar dina åsikter, men har aldrig claimat för det. Nu styr dock de AdSense så du får kontakta United Screens om du har några frågor. De sa att jag måste få ett godkännande ifrån dig för att ta bort claimen. Skulle du kunna skriva till mig här att ta bort claimen så kan jag skicka det till dem. Som sagt, vill du inte att jag tar material från din kanal så respekterar jag det till 100% och kommer inte göra det. Jag ska prata med dem i kvällen ändå, så ta det då. Är mitt inne i en flytt just nu, så vill inte ta några drastiska beslut. What the fuck? Vilka jävla drastiska beslut? Eller bara ta bort claimen? Okej, okay, vi fortsätter. Har uppstartsmöte med United Screens och går igenom allt då. Blev inte idag. Kan tyvärr inte hjälpa. Det är inte jag som styr, men det är inget jag prioriterar just nu. Synd att det hänt, men jag är mitt i en flytt så kan inte tänka klart just nu. Framöver bör du fråga först, så att nätverken har koll innan. Är det för stressigt att vänta på United Screens? Bara klipp bort materialet och håll kvar dina åsikter, bara. Så gör jag när någon claimat. Jag tog bort dina klipp. Du var den första som inte tagit bort claimen och försökt ta mina pengar för att jag lånat 30 sekunder material så folk kan höra dina ord och inte mina. Men jag vet om det är inför framtiden. Tack ändå. LOL, så dramatisk kille. Jag är bokstavligen i en flytt och bytte till United Screens igår som gjorde det utan min vetskap. Hahaha, hej då. Okej, okay, ni kanske tycker att jag låter lite dramatisk här. Men det är bara för att innan han skrev det här så har redan United Screens skrivit till mig att Philip Dickman vill behålla den här claimen. Så förlåt om jag blev lite chockad. och... Dramatisk i DM här, Filip. Men det kanske var för att du ljög för mig och sa att det inte blev något möte och sen kontakta United Screens mig och säger att ni haft ett möte och att du vill behålla clainsen. I alla fall, fuck it. Nu vet ni varför min förrförra video ser lite galen ut. Det är för att jag har redigerat den i Youtube Studio. Fuck it. Okej, okay, Vi är framme vid det här dramat mellan Lokal och Anjo, Joakim Lundell Olof K Gustafsson, El lobo alltså det, det är väldigt mycket människor inblandade. Okay? Till och med Kadde är inblandad nu, för att det var tydligen Kadde som la andra striken på Lokals kanal. Hur nu det gick till det, det kan man ju fråga sig. Men i alla fall, vi tar det här. Där allting slutade sist, okej? Okay? Vi, vi, vi får börja med att läsa Instagram-stories. Vi börjar med Joakim Lundell, eh, som skrev så här. Detta är ett ro på hjälp ifrån mig för att jag orkar inte mer psykiskt. Dessa personer med Lokal och Olof i fronten verkar ha siktet inställt på att försöka driva mig till självmord. Det räcker nu. Snälla, låt mig vara. Ser ni dem posta något så snälla anmäl detta. Kommer även kontakta polisen idag för tydliga anmälningar. Okej, okay, vi går över till Lokal och ser vad Lokal skrev på sin Instagram-story. Videon har nu granskats av Youtube och de har kommit fram till att den inte bryter emot några guidelines som Jocke och company säger utan att den följer reglerna och får vara kvar. Den har dock fått en åldersgräns. Angående att Jocke ber sin armé av 12-åringar att anmäla min kanal och försöka få den raderad för mobbning Jocke har mobbat folk på riktigt flera gånger och tvekar inte på att kritisera andra. Men så fort någon kritiserar honom så är vi mobbare och försöker ta hans liv. Jag har aldrig försökt stänga ner din kanal eller ta ditt levebröd ifrån dig. Du har aktivt i flera veckors tid försökt få mig nedstängd baserat på en lugn att jag bryter guidelines och ljugit om att jag dödshotat dig. Inget av det här är sant, och nu kan vi se det. Mina andra två videos, som är på Trending, försvann inte därifrån som den senaste gjorde igår, när min kanal blev massanmäld. Detta betyder att de redan blivit anmälda och granskade innan. Han har alltså anmält alla mina videos i smyg under tiden vi hade fred. Videos som inte nämner honom överhuvudtaget och videos som inte ens Olof är med i. Detta sa jag i mitt intro. Det är alltså inte som han säger att han inte vill ha något drama utan han sitter aktivt och försöker förstöra för mig bakom kulisserna. Jocke vet att det han skrivit och gjort mot mig är fucked up och vet att jag kan gå ut med allt. Därför anklagar han mig för alla saker han har gjort mot mig innan jag har chansen att gå ut med det och försöker desperat stänga ner alla platser jag kan gå ut med informationen på. I alla fall, efter det här så fick Lokal sin andra strike. Han har ju haft en strike sen tidigare och den här striken fick han från Alexander Kadell, en annan Youtube-kreatör som alltså heter Kadde och Lokal skrev så här på på sin Instagram story. Videon har blivit falskt copyright strikad av Alexander Kadell tydligen. Det här var en oväntad utveckling och så kan man se här på bilden att det står videon är inte längre tillgänglig på grund av upphovsrättsanspråk från Alexander Kadell. Okej, okay, men kort efter det här fick alltså Lokal sin tredje strike och den här striken fick han från Anjo. Och vi alla vet vad som händer när man får tre strikes. Kanalen blir borttagen ifrån Youtube. Lokal skrev så här på sin Instagram-story. Anjo har även nu skickat en falsk copyright-strike. De försöker radera min kanal nu på fula sätt som är helt mot alla regler. Jag har därför gjort kanalen dold för tillfället. Den är inte raderad än. Få se ifall jag får fler falska strikes. Och kort efter det här, när man söker på lokal så står det bara att kanalen inte är tillgänglig och jag vet inte, kanske är det så att Lokal talar sanning och att han har dolt sin kanal. Jag har aldrig hört någon annan dölja sin kanal för att skydda den emot strikes, jag visste inte att man kunde göra så. Så kanske är det sant. Men jag tänker att vi ringer upp Anjo. Jag skulle vilja höra varför Anjo valde att lägga en strike i, i, på lokal fast han väldigt ofta sagt att han är emot att strika på Youtube. Så att jag tycker vi tar och ringer upp Anjo. Okej, okay, vi har med oss Anjo och jag tänkte börja med att fråga dig Anjo. Du har ju tidigare sagt att du är emot att man strikar andra kreatörer på den här plattformen men har nu valt att lägga en strike på eh, lokal. Så jag tänkte egentligen bara fråga dig, hur, hur kommer det sig att du eh, la den här striken nu? Varför jag valde att strika hans eh, video eh, är för att först och främst, jag äger materialet som är strikade ner. Eh, men framförallt så är det också på grund av att jag känner att hela den här beefen som, som började för typ en och en halv månad sedan har gått så pass långt att jag själv anser inte att han förtjänar att ha en YouTube-kanal. Sen vet jag att jag är en sån person som alltid varit väldigt emot att strika ner folk på grund av um, att de använder andras material, alltså att copyright claima eller copyright strika ner någon har jag alltid varit emot. Däremot så är jag inte emot när man faktiskt får en strike på grund av mobbning eller trakasserier eller att man bryter mot communityregler. Där, där tycker jag att man ska, så man ska följa reglerna, annars förtjänar man en strike. Eh, I det här fallet så känner jag att det har gått så pass långt att det som Lokal låter sig visa på sin YouTube-kanal är direkt kränkning, mobbning, trakasserier. Um, och det har varit främ främst mot Joakim Nundell tidigare, um, men i hans senaste video så valde de även att trakassera mig väldigt mycket. Um, helt, uh, helt utan anledning, finns ingen kritik i det de säger, utan det är bara Anjo Banjo Chips-tutte. De hittar på lögner om att jag skulle ha fått 10-20 tusen subs av Elvis genom att lura honom på en keps. Det är väldigt mycket saker som de säger som inte är sant, det är väldigt mycket saker som jag tycker har spårat ur. Um, det har också hänt en hel del saker off-cam. Jag har fått en del hot skickat till mig, jag har fått en del hot-sms från lokals egna bekanta som skriver till mig att de ska hälsa på mig, de skickar min adress till mig. Det har även hänt väldigt mycket saker utanför min lägenhet som jag inte valt att gå ut med än. Jag vet inte om jag kommer gå ut med det, vi får se om jag gör det på min egen kanal i så fall. Men du Klu, du vet vad som har hänt, jag pratar med dig i telefon, du vet att saker och ting har hänt utanför min, min lägenhet, jag har behövt göra ett flertal polisanmälningar, det har gått så pass långt att min fru bestämde sig för att ta mina barn och åka härifrån för att de vågade inte slappna av runt omkring mig för de visste inte ifall jag var i riktig fara eller inte. Uh, och jag känner att det här har gått så pass långt utanför YouTube, och det finns egentligen bara en anledning till att Lokal fortsätter på det här tåg han gör, och det är just på grund av pengar och inkomster. Uh, han tjänar en hel del pengar på dessa typer av videos, och det är bara därför han fortsätter. Så det, man, det jag då vill göra, om inte polisen kan göra någonting, eller om YouTube faktiskt inte tar sitt ansvar och tar ner hans videos på grund av trakasserier och mobbning, det är då att då kan jag göra det jag har rätt till, vilket är att strika ner mitt eget material, det material som jag faktiskt äger. Um, och det gör jag ju självklart för att jag vill att hans kanal ska försvinna nummer ett, men jag gör det också för att jag vill inte synas på hans kanal, jag vill inte finnas på hans kanal överhuvudtaget. Och det här är en video där han intervjuade mig. Jag hade videos där jag intervjuade honom, de har jag tagit bort från min kanal, det gjorde jag för länge, länge sedan. Han har legat sin intervju med mig, ligga kvar, jag vill inte synas eller finnas på hans YouTube-kanal. Uh, materialet som han hade på sin kanal är filmat med min kamera, med mina minneskort. De här videofilmerna har jag tagit hem, hem till mitt eget hem, suttit i min egen studio och redigerat med min egen dator. Så jag äger allt råmaterial, jag äger även slutprodukten när den var färdigredigerad eftersom att det är jag som har redigerat den. Jag ägde också thumbnailen eftersom att jag gjorde bilden och thumbnailen till hans video. Så därför så gjorde jag bara det som jag har full rätt till. Det är att strika ner det material som jag äger som jag inte längre vill att han ska ha på sin YouTube-kanal. Så att jag skickade in till YouTube och sa att det här materialet äger jag, jag vill den här personen har det på sin YouTube-kanal utan min tillåtelse, jag vill inte att det ska finnas här. YouTube då valde då att ta ner den videon eftersom att jag kan bevisa att jag äger materialet. Så min strike är 100% legit, det finns ingenting med min strike som skulle vara en fake strike. Men skulle det vara så att, att någon bara använder mitt material för att kanske reagera eller använder det i fair use eller liknande, absolut, då, då har jag inga problem med att låta det ligga kvar och jag tänker inte heller ta någon annans pengar. I det här fallet så gjorde jag bara det som jag hade rätt till och jag gjorde det faktiskt på grund av att just nu anser jag att det är ett stort jävla krig på sociala medier eh, mellan Lokal och mig och Joakim Dell, Olof och den här Elobo eh, som faktiskt sitter och skickar privat-sms med hot på sin fritid utanför YouTube. Jag har också fått en flertal meddelanden skickat till mig printer på när Lokal skriver till sina följare att jag förtjänar att bli misshandlad. Jag har fått flera sådana meddelanden, inte ett utan flera. Så att jag anser att han har gått så pass långt att han förtjänar inte min respekt överhuvudtaget. Och när min respekt försvinner, då försvinner också den... Att få ha mitt material på sin YouTube-kanal, det, det är liksom det, är det första som ryker efter att min respekt försvinner. Så därför valde jag att ta ner hans video som jag faktiskt äger. Många tror ju att du och jag typ sitter ihop, att jag känner till allt. Eh, men det är ju inte riktigt hela sanningen. Jag känner inte till allt som har hänt bakom kulisserna eh, mellan er. Eftersom att jag har ett annat liv också. Många kanske tror att man bara sitter i grupper och snackar skit om folk, men så är det inte fallet. I alla fall, väldigt många har kommenterat på, på mina videoklipp att det här är liksom fullvuxna. män, kan ni inte ta det här privat? Varför sitter ni och smutsar ner den här plattformen? Så min nästa fråga till dig är, går det inte att lösa de här problemen med lokal privat? Måste man ta det här på sociala medier? Är det den enda lösningen, enda sättet att nå fram till Olaf och lokal och så vidare? Ibland så känns det som det. Man önskar ju att, att man kunde ta det privat och att de bara valde att sluta, men de har ju fortsatt att skjuta och skjuta ett flertal gånger efter första gången. Och jag känner också så här att varför jag tycker det är så viktigt att man tar saker och ting offentligt efter att de redan har valt att skjuta de första skotten Uh, och varför jag tycker det är så viktigt att visa att det finns någon form av konsekvens, att det faktiskt kan bli av med din YouTube-kanal Det är för att de som tittar på det här är väldigt unga Väldigt unga, de har inte fått någon konsekvenstänk än uh, De kanske inte har riktigt fått förstått det här med moral och hur det här fungerar, vad är rätt och vad är fel? Så därför tycker jag det är viktigt att visa utåt också att när någon gör så här, för då kommer de se det här, de tycker det är jätteintressant och sen så, ska, vi säger att vi skulle lösa det off-cam, och de bara bestämmer sig för att sluta då kommer ungdomarna aldrig förstå att det de gjorde från början var fel. Så därför tycker jag också det är viktigt att vi säger det öppet. Att det här de håller på med är fakta. Det, det här är för jävligt. det här är fel, det här, Så här beter man sig inte på sociala medier, Så här beter man sig inte i verkliga livet heller. Jag tycker det är svinviktigt att man faktiskt lyfter upp det. Så för alla de som skyller på att ah, det är ni som ger dem en plattform, det är ni som ger dem en röst. Grejen är så här. de hade en miljon visningar innan någon annan ens svarade eller yttrade sig om det här. De hade redan gjort en viral video där väldigt många ungdomar faktiskt hakade på tåget och fortsatte att göra det värre och värre. Eh, varför jag tycker att hans kanal också förtjänar att försvinna är för att det som det kommer göra då är att då sätter det faktiskt ett, ett spår. Då, då förstår folk att, speciellt ungdomar, att okej, okay, om jag gör likadant så kommer samma, det kommer hända samma sak med mig. Jag kommer bli av min YouTube-kanal. Det kommer inte leda till någonting gott. Man vill inte visa att det Lokal håller på med just nu är vägen till framgång, vägen till rikedom. För det är ju bara helt fakta. Om det ska vara så, så tror jag att väldigt många annonsörer kommer fly i framtiden och väldigt många kreatörer kommer fly från YouTube och börja göra TV-program istället. Så därför så tycker jag det är viktigt att man inte håller käften heller, utan att man faktiskt står upp för att det de gör är fel. För att om man bara gör det bakom kameran så kommer ungdomarna aldrig få veta att det de gjorde var fel. De kommer bara att tro att de gjorde det en gång för skoj, eller en, oh, en gång, tio gånger för skojs skull och sen slutade de och som var det inget mer med det och de går vidare med sitt liv, de tjänar hur mycket pengar som helst och de liksom, de växer och liksom gör karriärer på det här. Um, det, det kommer sätta en, en prägel på ungdomarna idag att, om oh, men fan, jag ska göra det Lokal gjorde, jag ska gå ut och snacka massa skit om folk för då kanske jag tjänar massa pengar och så vidare och så vidare. Um, jag vill visa att det här är inte acceptabelt och det här är inte ett sätt att faktiskt tjäna massa pengar på. Däremot gör man videos som man kritiserar folk, där man är kritisk eller intervjuar eller har debatter, fine. Men när det är rent och skärt, liksom så Liksom här. lögner, skitsnack, påhopp, trakasserier, hot och sen ska man tjäna pengar på det, då vill jag att Barnen som ser det här, de ska förstå att det finns konsekvenser. Det är därför jag tycker det är viktigt att man inte håller käften. Jag skulle också vilja fråga dig, för att det är väldigt många som också har kommenterat på mina videos eh, och undrat över... Va, hur ser du på skillnaden mellan det du gör på Youtube och det Lokal gör? Det vill säga, du har ju också hängt ut folk som typ Jos i, i en dokumentär och så vidare. Va, va, vad ger dig rätten att och göra det och, och inte lokal. Och hur, alltså, vad tycker du det är för skillnad på dig och lokal när det kommer till, till de delarna? Liksom? Är det någonting som folk missar med era uthängningsvideos? Liksom? Ja, alltså jag, det jag gör är ju, jag, dokument, jag gör ju dokumentärer där jag granskar personer som jag anser kan vara en fara för samhället. Jag gör inte bara videos där jag kallar folk för horpojke, horunge, jag ringer inte och hotar folk att, att om inte du gör en video om mig så kommer det här hända och så vidare och så vidare. Jag, jag, jag liksom gör ingenting som inte har med kritik att göra eller någon form av granskning och jag lägger också fram väldigt mycket bevis på saker jag säger. Jag sitter liksom inte och kastar ur mig att oh, ja, jag har blåst Elvis på en keps, eh, han fick 10-20 000, 000 subs av det. När det är helt, alltså, alltså, fullkomliga lögner, finns ingenting alls de säger som är sant när det kommer till de här bitarna. Samma sak att de egentligen bara försöker hänga ut Joakim Lundell, mig, Anis Jan Emanuel, Jon Olsson. och så vidare och så vidare. De, de försöker hitta så många namn de bara kan som har något typ av följe. Och sen så kastar de bara så mycket skit de kan på dessa personer. De sitter också och pratar om att Joakim Nundell är låtsasrik och så vidare. Jag ser inte det som, om, Jock, om Jocke nu skulle köpa fake kepsar till exempel, så anser inte jag att det skulle vara någon typ av fara för samhället. Och att, liksom, att försöka göra content på de bitarna, att försöka lägga ut att Joakim Nundell skulle vara fake, absolut om man, om man vill exposa Jocke för att han har fake grejer, men att exposa Jocke för fake grejer och sen kalla honom horunge, fitt pojke och du vet, och försöka göra liksom verkligen hans liv till rent skärt helvete när han, de också vet att han mår psykiskt dåligt och de fortsätter trycka på den knappen, de fortsätter liksom att... där de gör det, de, de försöker verkligen få honom att hamna på botten och må hur jävla dåligt som helst. Samma sak med mig, samma sak med alla som de egentligen pratar om. Det är alltså såhär, om man inte förstår skillnaden då vet jag knappt om det ens går att förklara skillnaden, för då, då, jag, jag tycker själv att det är så jävla tydlig skillnad på det jag gör och på det Lokal gör. Dessutom så gör jag, i mina videos så syns jag till säkert 75%, om inte mer. När jag intervjuar någon så sitter jag med i bild, jag ifrågasätter om det är något som låter konstigt. Jag vågar ställa frågor som faktiskt är lite kritiska mot den jag intervjuar. Det Lokal gör egentligen är bara lånar ut sin YouTube-kanal. Varsågod, snacka hur mycket skit du vill. Det han gör att han hälsar folk välkomna och sen så säger han i slutet, tack för att ni tittar glöm inte att prenumerera. I mitten så kan det vara en till två timmar rent och skärt. Mobbning, skitsnack, och hot, och trakasserier och påhopp. Och Lokal sitter bara där och säger absolut ingenting, förutom att småfnittra lite som en liten flicka. Utöver det så gör han ingenting annat. Så om man inte ser skillnad på det jag gör och på det han gör, ja, då, då kan jag inte hjälpa dig. Okej, okay, och avslutningsvis här så har då eh, Lokal nu uppdaterat sin Instagram-story. Jag kan läsa upp här om det är någonting du skulle vilja svara på innan vi avslutar det här samtalet. Um, mm. Han skriver då så här, jag har nu pratat med Alexander Kardell och hans mamma och de har tagit tillbaka den falska copyright-striken. Jag är inte arg på Alexander och han verkar vara en skön kille och tror inte riktigt han förstod att det han gjorde var olagligt och kan få rättsliga konsekvenser. Det här är en kille med down syndrom som ser upp till Joakim Lindell och Anjo. Det lät väldigt mycket som att han blivit tillsagd att göra det här och nu inte vill berätta vem som fått honom att göra det. Jag hoppas ni förstår hur jävla sjukt det här är om det stämmer. Om de ber en person med down syndrom att begå brottsliga handlingar för att de vet om konsekvenserna och inte vill ta på sig det själva. I så fall är det det vidrigaste jag sett i mitt liv. Jag hoppas från botten av mitt hjärta att det inte stämmer. Har du, har du någon kommentar på det här, Anjo? Ja, alltså det, det här är lokals taktik också varenda jävla gång han liksom ligger i något form av underläge. Det är att liksom gissa fram saker. Um, jag har självklart inte sagt åt någon alls. Jag vet inte ens vem det är som har strikat hans youtube kanal med den andra videon, ingen aning. Um, Självklart så skulle inte jag säga åt någon, att, någon annan att strika hans YouTube-kanal YouTube för att som du kan se så har jag gjort det lika bra själv och jag står för att jag gjorde det. Jag skulle absolut kunna göra det fler gånger om jag hade ägde mer material. Um, att försöka lägga det på oss som att vi skulle ha tvingat någon med down syndrom, alltså det är helt sjukt. Alltså det är helt sjukt. Och du hör också i hans jävla story att han säger typ här: om det här är sant så är det helt sjukt. Men han säger också precis innan förstår ni hur sjukt det här är? Alltså han försöker ju gissa sig fram. Han säger att han har pratat med någon, ingen har hört samtalet. Sen ska folk bara helt blint lita på vad han hittar på för någonting. Jag tycker det här är helt jävla sinnessjukt och det är inte första gången heller som han faktiskt sitter och hittar på massa jävla lögner för att få oss att se psykiskt sjuka ut. Alltså det är helt jävla vridet. Om jag vill ta bort hans YouTube-kanal, om jag vill strika hans YouTube-kanal, då gör jag det själv och jag står för det. Till hundratusen procent. Jag är så jävla glad att jag gjorde det och jag skulle definitivt kunna göra det igen tusen gånger om för att han ska bli av med sin YouTube-kanal. Men jag skulle aldrig skicka någon annan för att göra det, utan då gör jag det själv i så fall. Um, och jag tycker det bara är vidrigt att han går ut med sån information och samtidigt säger han, han, han om detta är sant. Grejen är så här, har du ingenting och stå på så borde det absolut inte gå ut med sån information, speciellt inte för ung publik som inte ens lyssnar på orden om det här är sant utan de kommer bara ta det han säger som om det vore fakta och han har inga belägg alls för någonting han säger överhuvudtaget. Jag, jag tycker det är bara helt jävla sinnessjukt uh, och uh, det här är ju ändå på ett sätt någon form av förtal. Jag kommer inte hålla på att lägga mig i det där skiten. Sen vad Jocke gör, det vet jag inte och um, jag lägger mig inte i heller, men jag tycker det bara är helt jävla patetiskt att att när man, när man är i så pass underläge så, så, alltså, går man ut med att den här personen som skulle ha gjort det här har Down syndrom och försöker lägga det som att VI har tvingat någon med Down syndrom att anmäla hans video. Alltså, jag skulle kunna göra det med ett fake-konto om jag vill, eller göra det med mitt eget konto. Alltså, hör du hur det här låter? Det är helt jävla sinnessjukt. Och det finns inga bevis eller belägg på någonting han säger heller. Alltså jag blir, jag blir irriterad, men samtidigt så vill jag inte liksom Eh, ge för mycket energi och tid till de här lögnerna utan jag tror de flesta förstår att det han håller på med nu det är bara alltså helt desperat taktik för att försöka vända på skutan på något sätt men helt ärligt jag tror han har kort tid kvar på youtube och jag kommer se framåt som fan när han faktiskt försvinner för att sådana människor som honom de, de bör inte finnas på youtube det här kan vara den absolut värsta människan någonsin har sett i svensk youtube eh, av alla som man någonsin har beefat med så är det här tiotusen gånger värre än något annat det här är bara helt sjukt att man kan gå ut med sån här information utan att man har något som helst bevis på någonting man säger alls. Jag vet inte vad du tycker, men jag tycker det här är helt sinnessjukt och det har gått så jävla långt nu uh, och det här måste fått stopp alltså typ nu, nu, nu idag typ alltså det är, det. är helt jävla sinnessjukt. Jag vet knappt ens vad jag ska säga alltså. Det här kommer inte lägga sig för en för en lokals Youtube-inkomst stryps. Antingen att han blir av med sin YouTube-kanal eller att han får hela kanalen gulmarkerad precis som Krilleberg fick. Jag tycker också det är sjukt att, Lo att, att Verse blev av med sin YouTube-kanal efter tre strikes på grund av mobbning när det han gjorde då inte var i närheten av lika grovt som Lokal lägger ut nu. Jag tycker också det är sjukt att Krilleberg blev av med sin AdSense på sin YouTube-kanal, Lifetime på sin andra YouTube-kanal på grund av att han reagerade på tjafs när det där Lokal gör är en miljon gånger värre än det där Krille gjorde på sin YouTube-kanal. Um, och grejen så jag vet med 100% att det här, varför det har kommit video på video på video om det här, varför det inte har slutat på nästan två månader, är på grund av pengarna. På grund av att det finns pengar att hämta. Som tur är så blev hans senaste video både gulmarkerad och age restricted, den blev alltså 18-årsgräns, så den kommer han inte att tjäna pengar på. Men problemet är då också, då kan det bli så att han blir ännu hungrigare och måste göra ännu fler videos för att komma i fatt med det han har förlorat. Så jag hoppas att antingen han, hans, hela hans YouTube-kanal försvinner helt eller att, han får, eller att YouTube går in och stryper hans AdSense Så kan han faktiskt göra YouTube hur mycket han vill, men jag vet att han kommer definitivt inte släppa Såna här videos om inte han tjänar pengar på det. Det där problemet sitter att, att jag tror inte att Lokal hade kunnat göra så här bara för att han är en dålig människa. Han gör det här och de här besluten tar han för att han vet att det finns pengar att hämta. Okej, okay, men för att inte bara trashtalka lokal så kan jag säga att när han gjorde videos som typ eh, eh, någon debatt mellan kinesen och eh, eh, den här sd politiken så var det väldigt bra content för att de liksom debatterar mot varandra. De pratar om personer som sitter i samma rum och eh, ja, liksom diskuterar varandras åsikter och det, det tycker jag. Väldigt intressanta videos. Uh, lite tråkigt att han inte fortsätter på, på, på den banan och istället måste ta den andra banan. Uh, men jag, uh, jag uh, vill ändå tacka för att du var med uh, Anjo och ställde upp uh, på den här intervjun. Och uh, avslutningsvis så tänkte jag kolla med dig, Va, vad tror du kommer hända nu? Kommer det bli lugnt på Youtube eller kommer det explodera ännu mer efter det här? Jag vet faktiskt inte. Jag, om, om det är så att han får behålla sin YouTube-kanal så tror jag att han kommer göra fler videos på Joakim Nundell och mig. Eh, där han kommer försöka gå ut och skylla på oss att eh, vi skulle ha tvingat någon med Downs syndrom att anmäla honom hans video eller strike hans video och liknande. Han kommer försöka rida så länge han kan på det här så länge det finns pengar att hämta. Um, men jag hoppas också innerligt att eh, precis som du sa det här med att den här uh, debatten det, det är typ av content som jag anser inte är lika farligt på så sätt. För som du säger, då debatterar man om saker som har med samhället att göra, samhällsproblem, och man, kan, och man pratar också inte om någon annan som, som inte är i själva rummet. Uh, och nu vet jag att uh, Dialogiskt gästade den videon, så egentligen här är det ju Dialogiskt som ska ha cred för att han faktiskt lyckas hålla det uh, på en väldigt, väldigt bra nivå. Uh, Lokal sa ju inte speciellt mycket även i den videon, så jag anser ju mest att Lokal kanske lånar ut sin YouTube-kanal till folk som faktiskt kan någonting om YouTube. Men nu är det jävligt roligt också att, att uh, Dialogis faktiskt kommer ha en, en liknande debatt mellan Kinesen och uh, en moderat uh, som heter Hanif Bali. Uh, så missa inte det heller, för att, uh, jag tror att Det, det typen av content behövs på YouTube, men uh, som tur är så har vi ju Dialogis som faktiskt kan göra det på ett professionellt sätt uh, där han faktiskt blir delaktig som en moderator och inte bara sitter där och glor liksom. Det var jag vill säga. <laughs>